Eh, vi har ju programmeringsvecka den här veckan i Morgonshowen. Och eh, jag älskar programmering. Jag började programmera när jag var ungefär 6 år. Eh, och idag är jag 33. Och jag vill bara ge några tips eh, på sajter på nätet som man kan gå in på. Ta hjälp av en vuxen. Eh, och så söker du på nätet på Code.org. CODE.ORG eller på Scratch. Och det är liksom så väldigt bra så här lära sig programmera eh, sajter. Eh, Code.ORG ser ut eh, så här eh, till exempel. Så där finns det en massa kurser och sånt som man kan gå. Och när man programmerar ska man tänka så här: ingenting är omöjligt. Eh, jag vill göra det här och sen tar man bara reda på hur man ska göra det. Så lär man sig steg för steg liksom.